Hallå, dags för en ny vlogg. Klockan är 08.00, det är söndag morgon. Hemkommen från tävling i Eskilstuna igår som inte riktigt gick enligt förhoppningarna. Men nu är det glömt och vi siktar framåt mot Varberg på fredag. Det är påsk så det är ledigt fredag måndag. Så jag och Sandra ska ner och köra. Vi sticker nog ner redan på torsdag, det är en bit att åka. Och vi tar väl ett säkrare kort dit. Vi tar bilen vi hade i Västerås då. Så det ska bli ytterligare en ny låda i den här bilen och lite, ja, lite genomkoll och sådär och lite tvätt. Det är lera, ja, men precis överallt. Sen kommer även pappa förbi en sväng idag. Han börjar hänga här på söndagarna och han får kolla på bilen vi åkte med igår och vad det kan vara för fel. Sådär, paketet är ur. Vi kör inget depåbytesmetoder här inte, utan ur med grejerna så ja, det gör vi det i lugn och ro istället. Det är väl ganska svårt att lyfta ur det. Tippa upp en bil själv på sidan och lyfta en låda rakt upp. Så tänkte vi kan kolla lite på vad som har hänt också. Det man kunde se var att alla, när vi bytte låda så fick vi aldrig på motorfästet som är svetsat där nere. Så då åkte vi utan det och banan var ganska studsig. Vilket har gjort att nästa motorfäste här uppe sprack och gick sönder. Och sen gick det tredje också. Så motorn satt ju helt löst och kunde gunga i sidled. Det har då gjort när Sandra körde att axeln har gått och axeln slog rakt in i lådan. Så vad kan man ta med sig där då? Motorfästen är ganska viktiga. Vi hade även det klassiska felet på växelföraren. Den här bussningen har gett upp. Så det ska vi passa på att fixa i samma veva. Så nu börjar motorn hamna på plats igen. Pappa hittade hit också. Du åkte på lite husbilsjobb. Ja, batterijobb. Ja, jag hade dåligt startbatteri och dåligt bodelsbatteri. Så. Ja, du är bra båda. Ja. Just, så ska vi göra klart det här och sen ta in bilen från igår. Så, bilbyte. Nu är bilen från igår inne. Vi kollade precis i stift. Nu ser det ut som att den får bensin, men det är en dag för sent. Då börjar jag få det. Vi ska se lite vad vi ska hitta på. Pappa är fast besluten om att det är Lambdas Honda som saknas här. Så vi ska montera på en sån. Nej, men jag tänkte att vi ska testa. Ja. Kör man utan Lambda så, då går det i något som kallas för open loop. Va? Ja. Och det betyder att det hetar på så att man inte ska paja motorn eller vad det nu är för någonting. Och det är ju alltid så, när man startar en bil, då går den i sån här open loop. Då skiter den i vad Lambda säger. Och sen blir Lambda varm efter någon minut eller två. Va? Ja. Och då går den in i closed loop, stängd slinga då. Och då börjar den ju ta signaler från Lambdan för att justera in då. Mm. Ja, ja, det har ju funnits långa diskussioner på nätet om huruvida man ska ha den eller inte. Och ja. Jens brukar tjata på mig, stoppa dit den. Ja, för den Lambdan gör ju ändå att den reglerar in den där perfekta blandningen av soppa och luft. Alltså 14-1, va? Eller 15-1. Mm. Ja, så är det. Ja, ja, men vi kör på den. Ja, och så kan vi välja, koppla in eller koppla ur. Yes. Ja, nu kan vi bara ha urkopplat eftersom det inte finns någon. Exakt. Mm. Vi håller på här. Landan är ikopplad. Vi mätte lite soppatryck. Det var ju katastrofdåligt. Så gott som obefintligt. Ja, en halv kanske. Ja, vi höll på ju på tävlingen igår med de där regulatorerna. Och ja, vi ströp ju. Ja, vi ströp ju returen och härjade och höll på igår här. Och fick ju lite fart i bilen. Men nu när man släppte den slangklämman och kopplade ur allting så gick den ju inte ens igång. Så. Nej, och det är ju den här som ska se till att man har de där tre baren, kanske lite över. Inte en halv bar, för då kommer det inte att funka. Nej. Och grejen är ju att det sitter ju en fjäderbelastad bricka kan man säga, va? Som håller emot upp till tre bar. Och när pumpen trycker på hårdare, då jobbar den ju så att fjädern då släpper och så rinner det tillbaka i returen. Då. Ja, men precis. Det är därför man brukar klämma de här, va? För då pressar man ju upp fjädern där inne. Ja.
Och då höjer man ju då trycket lite grann. Det blir ju liksom så här va. Ja. På en höft. Men någonting. Och det känns ju bra här inne i alla fall. Ja. Bränsletryck, då går det bättre. Ja men exakt. Eller? Ja. Vi provar väl att byta den och se om det händer någonting med trycket i alla fall. Och ha med sig en sån där bränsle, eller tryckmätare kanske man ska ha på tävling också. Då hade vi kunnat operera mer igår. Det blir ju på när man mest står och chansar. Ja, jo, absolut. Och provar. Kontentan är väl att man ska, när man har satt ihop en bil och stoppat in maskin så kollar man det där. Ja, jo. Ja, i det läget. Sen att det skulle börja röra på sig liksom från att man åker härifrån till en tävling i Eskilstuna, det är väl... Ja, det kan du ju. Det har nog hänt. Ja, det kan nog hända. Men, ja. Ja, vi börjar med att byta den och se om vi får lite soppatryck till att börja med. Ja, en annan regulator. Ny, tänkte jag säga, men det är ju verkligen inte. Ja, sådär. Nu får vi se vad som händer. Där har vi den. Kopplar vi in det här vakuumet här också. Det är inte så viktigt egentligen. Det ligger ju ett vakuum här, eller ett undertryck på de där. Ja. Och det har att göra med när man... Om man kör på landsväg va, i någon nedförsbacke och så har du så ligger du har släppt gasen va, och ligger bara rullar ner. Då blir det ju, då får du fullt undertryck i insuget och då drar den ju här så att den minskar helt enkelt bränsletrycket då genom att den drar ut fjädern genom vakuumet. Ja. Och så ska det dra lite mindre bensin då i den nedförsbacken eller hur det blir. Precis. Men det är inte vi så intresserade. Nej, det skiter vi, men vi kopplar det lite mer. Då kollar vi då. Är det något tryck? Inget alls. Nej. Ja, det där är... Ja, det är alltså inte regulatorn då va? Då är det något annat. Ja. Mm. Ja, nu har vi fått fart på bilen. Tredje regulatorn, då hoppar allting igång här nu. Och så fick vi bra tryck. Ja. Det var ju spännande. 3,5 bar, vi pressar ihop det lite grann. Ja. Det där har du visat någon förut. Ja, men precis. Trycka lite med en höft. Ja, och nu låter han faktiskt riktigt gott också. Bättre än vad han har gjort sedan någonsin tror jag. Ja, nu får jag på lite. Jaha, skärtorsdag och dags för avfärd mot Varberg. Sandra jobbar några timmar till och sen ska vi pipa iväg här i eftermiddag. Bilen står, bilen, där, bilen vi ska ha, står klar. Jag håller faktiskt på att göra lite service på min egen här. Det rasslar bra i motorn så jag ska få ett oljebyte och ett par sommardäck. Det var inte mycket till vinterdäck kvar, typ 2,5 stycken. Så ja, lite småfix och blandat och lite så. Här var det som var kvar av vinterdäcken. Det var punka, det fick man pumpa varje dag. Och de här två var det inte heller mycket kvar av. Men det kanske inte är så mycket kvar av den här bilen efter sommaren heller. Så vi får väl se. Så, lite ny olja idag. Det är fantastiskt. Nu tystnar ju maskin till och med. Nu låter det ju nästan bra här. Ja, härligt. Det får vi fira med en tvätt. Den här bilen är nog inte tvättad på 2-3 år i alla fall. Inte invändigt dock, utvändigt får det bli. Tillbaks i sina forna glansdagar. God morgon! God morgon, vi har tagit oss till Varberg. Ja. Resan jag gick ganska smidigt. Verkligen, 6 timmar eller något tog det. Ja, men vi satte oss hemma och så hoppade vi. Vi började med att åka en bit så kanske vi stannade någonstans. Och vi stannade typ i Kungsbacka när jag stannade framme. Mm. Ja, det flöt på bra. Yes. Och nu har vi varit och anmält oss precis. Ja. Och ska ta och besikta bilen. Ja. Mm. Inga konstigheter än så länge. Så det blir spännande. Jag är taggad på att gå banan. Ja, kul med ny bana. Ja, ny bana. Vi har aldrig varit här förut så det blir jättespännande. Nej. Så följ med på den här tävlingen. Så har vi ju fått fina kepsar också när vi kom hit. Verkligen. Supertjusiga. Varbergs motorklubb. En är till dig. Och en är till mig. Yes. Mm. Ska vi åka och besikta? Nu kör vi. Yes. Dags att spana in banan. Yes. Bilen blev godkänd. Så när som på två pilar vi ska rita dit. Ja. Men det kan vi leva med. Yes.
Här är starten. Undrar vilket spår som är bäst, jag har ingen aning. Sådär, vad är ditt intryck av banan? Ja, men det är en ganska lång startraka. Det är nästan rakt ända ner hit. Det var en liten grej i början där på rakan bara. Och här går det ju ner för om man ser det i videon. Här går det nog fortast på hela banan, tror jag. Du? Utan att ha sett hela banan. Ja, nu har vi gått halva typ kanske. Ja, det känns så. Ja, men det ser bra ut. Det ser lite smal ut, men annars är det bra. Ja. Alltså, tjoff, tjoff. Nu närmar vi oss slutet. Det är roliga curbs, de syns i alla fall. Andreas, det är tur att våran bil är gul. Vadå? Så är den lite påskpintad. Ja, men vi pintar inte bäst. Nej, vi kan slänga in ett cliff här på en jättecool bil. Ja, det är bra. Så ja, det är tur i alla fall att vi matchar lite med påsken. Ja. Nu har vi kollat igenom bilen. Ja, vad skiten var invändigt. Från Västerås. Ja, exakt. Det var skvättig in, det kan ni kolla i den videon. Alltså min overall var jättesmutsig. Japp. Japp. Men nu är vi redo snart för förmöte. Ja, det är väl så. Men det är skönt. Ja. Stefan heter jag, välkommen till Vardagsbrottet. Jätteroligt att ni är allihopa här. Vi åker på en gång. Nu får jag göra klart här på en gång. Vill du ha något?
en av många som är med och ser till så att sporten lever. Ja, det är jag utan tvekan. Fantastisk profil i folket i Sverige, Andreas Rönde. Nu har vi klart för start. Vi som kör Rönde. Det är en alternativet blir då baserad utav Joakim Adonis och på en tredje Gunnar som då före den då studsar det rätt? Eller kommer Edberg på insidan? Nej, Nylin klarar av att hålla det där. Salsten, Nylin, Edberg, Malin Andersson. Och så har vi då nummer 3 där, Elin Andersson. Ja, Salsten på en lucka då. Det är Nylin som ligger på den motsatta Edberg-trea. Och sen har vi Malin Andersson. Hårt i tredje av oss. Det är ju lite roligt också att Andreas Rönnlöv faktiskt döpte sitt motorsportteam efter den här tävlingen. Det heter ju Fisknäbben. Och näbben är ju påsk. Så måste det vara. Hur får du påsk till näbben? Kycklingar har näbben. Ja. Ja, det är det. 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 Inte så grävare som jag inte har tagit alternativet av. Luxarlin ska ha utmaning. Det är väl egentligen där vi kan ha det spännande just nu. För hur ordning med Salsten. Hon håller ledningen. Hon har tagit alternativet. Det blir speciellt en liv. Nu kommer Sandra Hedberg på ordinarie spår. Kan det hända någonting här nu? Ja! Åh, sa jag!
glider förbi precis där. Gud vad fort hon körde. Det... Ja, hon måste haft ett grymt varv där. Ja. Sanna Hedberg, Karin Lind ligger några meter bakom in och har då ett halvt varv kvar på sig att försöka ta tillbaka honom hälsa. Men det känns som att Sanna Hedberg drar ifrån mer nu när hon går in nedförsbacken här medan Veronica Sahlsten också har betryggande ledning där framme. Vi ska se, Karin Lind försöker närma sig, men det händer inte så mycket. Här går vi, Veronica Sahlsten är i mål, dubbel sju till Veronica. Och Sandra Hedberg tar till fem poängare. Klara Nelin. Sådär, nu har jag kört mitt andra hit och kom tvåa. Andreas håller på och byter kylare inför ditt andra hit. Exakt. Ja. Vi är lite oroliga att bilen inte kommer klara av dagen. Vi håller tummarna. Väldigt varm. Väldigt varm, ja. Nu är det 28 på tavlan och du skulle ut 38. Ja, då har vi tid på oss. Har du, det här är inte riktigt. Har du, nu är det inte riktigt med på ett all. Så är det på. Vem är det som har turen? Det är Rasmus Johansson som har turen. Han kommer loss. Kristi Johansson på andra just nu fightas med Robin Mattisson. Mattisson kliver in i krönor. Ligger just nu som trea. Eller inte målen av Jörkenbord. Ja, vi är Rönnö bara nere som fyra just nu. Ligger ur nere som femma. Då får Mattisson ut och tar alternativet. Sebastian Dahl då får ta rejält nya tagare nere på en sjätte plats med Rasmus Johansson. I en tråkig Opel Vectra är det som leder detta hitet. Men vad händer i ledningen då? Nej, det händer inget. Det är bra, vi skuttar inte väldigt långsamt. Ja, jag fattar det tråkigt kanske. Det var ett aktivitetsrullet. Han har ju lite där, han ligger på tredje plats. Och då tar Lernerud och det är så här att Mikael Lernerud har gjort det smarta draget för att om de krigar och bråkar den framme så betyder det att till Rasmus Johansson, men dock en fin andra position här just nu. Dahl har kommit upp den femte i Johanssons snacka. Jämnarens backel var detta hit. Rasmus Johansson. Andreas har kört sitt andra och kom trea. Det var tufft hit. Ja, det var tufft. Det kändes bra? Ja, det är lite varm heller. Ja, bra. Då var det flykten. Ja. Ja, lunchpaus. Och vi släpper starten. Men häng inte riktigt med när Sahlsten lägger i tvåan och bräker ut ordentligt. Utan det är Veronica Sahlsten i ledning igen med 14 poäng. Mikaela Petersson på en andra och det är hon som har 12 poäng med sig. Kan alltså också få fina finalpoäng. Vi ser Sandra Hedberg nere på en fjärde. Sen har vi Malin Andersson trea. Sandra Hedberg går ut och tar alternativspåret. Förlorar ingen placering på det. Utan Lovisa Karlsson Rask får finnas i en femte plats efter Hedberg, trots att Hedberg då är en femte plats. Håller flagga högt på denna icke-flagg då. Mikaela Bevesson förlorar inte heller, kommer varken närmare eller förlora tycker jag. Utan det är den här ställningen vi har. Sahlsten går in i alternativet och kommer Mikaela Bevesson. Ordinarie får ut baken lite för mycket, tappar lite fart på Sandra Hedberg nu, har klarat alternativet.
ordinarie spår som förbi då Malin Andersson när hon går in i alternativ spår. Då har vi Sandra Hedberg uppe som trea. Och då ska vi se här. Nu är det här med minnet. Ja, du. Vi vet att Sandberg har gjort det. Vi vet att Hedberg har gjort det. Det är sista chansen att ta oss alternativ spår. Det återstår att se om Mikaela Petersson gick in på talen nu. Vi går upp för backen med Sahlsten i briljant ledning. Här kommer Mikaela Petersson, tar alternativet. Det var så jag. Kommer Sandra Hedberg, hon kommer att ta förbi. Jajamän! Det är två då, Sandra Hedberg. Och hon behöver ju de här poängen. Kan klättra förbi då Amanda Jonsson om hon tar den här placeringen i mål. Då får hon 15. Amanda hade 14. Den märker mig bra. Vilka som till slut står i A-final. Sahlsten kommer att göra det om hon inte får totalt bilhaveri här på sista kurvan och raksträckan upp. Nej, bilen håller 7-7-7 till Veronica Sahlsten. Vinstrikast i fjol i damklassen. Sandra Hedberg får en 5-poängare. Jag har kört mitt sista hit idag och jag kom tvåa. Hela dagen har jag kommit tvåa. Andreas ska snart ut i sitt tredje hit får vi se. Jag verkar ha kommit femma in i A-finalen. Det var bara A-final för damerna så det var väl tur att man tog sig dit. Men ja, vi får se hur det går för Andreas. Du kollar igenom bilen lite inför ditt hit. Det ser bra ut så nu kör du. Lycka till! Frölen skötte dem mot grupp 11 poäng. Vi har dem iväg. Bäst på lampan. Det var Christer Johansson. Men man gick så den på en V6-an delar ut upp i ledningen där för Nathalie. Nordbeck också, han har tuffat in sig rejält. Hon får en liten stoppsladd där nere, såg ut som Nathalie. Men hon har fortfarande ledningen då. Och Nordbeck är i senior klassen. Det går runt i Altadis mot Rönnberg. Första varvet var väl nästan helt för att ta det. Det var tajt på andra platsen, men det blir till slut Isak Nordberg som det här med Rönnberg. Så det var en attack! Absolut, men Rönnberg har också tagit alternativet och närmar sig svinfort där bakom faktiskt. Ja, skulle hon ha gjort, men istället kan Rönnberg gjort det. På en andra plats, Isak Nordberg ner på tredje. Nathalie ser den gula postbilen närmar sig de sista Nathalie som en macka, 23 står det där. Det är Anders Johansson då. Ja, som ligger tre nu. Nej, fyra. Då ligger han inte fyra, då ligger han noll. Ligger han noll? Men Isak Nordberg då, vi får det trea snart. Det är väl de vi kommer få i mål. En nybakad baggis här för Andreas Rönnberg. Och då tror jag det luktar A-final. Nej, inte riktigt än. Nej, det är inte säkert. Yay, du vann! Ja, jag fick stå in på köra. Ja, snyggt kört! Andreas, ja. Vad kommer lagom till finalerna? Regnet såklart. Regnet såklart! Nu håller du på att dra igång. Nu ska alla i C-finalen fram. Och Andreas hamnade trea in i A och jag kom femma in i A, eller fyra. Ja, det gjorde vi bra. Det gjorde vi bra. Nu håller vi på att se över bilen. Det kommer bli lite tajt kanske mellan våra. Det är bara en final mellan våra finaler. Ja. Så vi får se. Vi får ta det lugnt. Ja, vi försöker förebygga också så att inget ska gå sönder. Ready to race.
har vi dem iväg. Bra start på Håkan Jönsson. Är det på ytterkanten som gör den bästa starten? Håkan Jönsson är det som får ett par meter. Nu ska han bara överleva också. Och det gör han ju inte. Han överlever inte första böjen. Det är istället Benny Gustafsson. Andreas Rönnlöf försöker hitta innerkanten men studsar till lite grann. Det är fortfarande Benny Gustafsson som håller linjen för Micke Olander. Ska de ta en dubbel då? Far och son. Ja, så skvätter de ner rutan. Här kommer då Benny Gustafsson. Och det är Micke Olander som gör en attack direkt på innerkanten där. Prova på yttersidan, kommer inte gå, kommer Andreas Rönnlöf tillbaka och det är räkmacka på gång då. Ja, Rönnlöf gör en bremacka på de två. Benny Gustafsson ner på en tredje. Andreas Rönnlöf upp i ledningen då före Micke Olander. Där bakom så är det Benny Gustafsson, sen är Micke Lerner ut som missade starten totalt. Nere på en fjärde, Håkan Jönsson på en femte. Men Andreas Rönnlöf, han har åkt ifrån Stockholm. Han är ifrån Skepptuna och åkt ner hit till Varberg. Aldrig kört banan och nu leder han av finalen för den framhjulsdrivna klassen. Sen är det då Olander där bakom. Micke Olander går ut och tar alternativet. Det är två stycken Saab 900 NG som kommer att nu få göra upp i det här. Lernerud tar sig förbi Gustafsson när han går ut och tar alternativet. Jönsson ligger där bakom, kommer inte förbi Gustafsson. Men nu är det frågan, vem kör snabbast? Andreas Rönnlöf eller Micke Olander? Det finns inga ursäkter. Nu är det bara att fälla ner högerbenet så mycket det bara går. Fortfarande då, när de kommer upp till passering. Vad gör Rönnlöf? Rönnlöf går ut och tar alternativet. Ah, han är inte riktigt säker på hur snabbt det är. Olander åker där bakom, kommer de sida vid sida nu. Det är Rönnlöf som har fördelen. Olander går rakt upp i vallen. Rolander går upp i vallen där. Ja, nej, då är det nog någonting med styrsnäckan där för Rolander blir stående. Andreas Rönnlöf är det som har tagit hand om ledningen före då Micke Lerner ut på den andra. Fortfarande då Rönnlöf med avklarat alternativ. Då undrar jag hur mycket fight detta blir, för nu har Rönnlöf ett bra försprång på Micke Lernerud som står upp här bakom och kör för att komma närmare. Benny Gustafsson på en tredje. Håkan Jönsson då på en fjärde. Gulflaggat område när Rolander står där uppe i vallen. Hur många varv? Är det ett varv kvar när de kommer till passering? Ja, då har Lernerud ett och ett halvt varv på sig här nu och knyta upp sin Saab 99 så brutalt så att han närmar sig Rönnlöf. Han gör ett försök men då glider han långt ut i alla fall. Ah, det luktar som att Andreas Rönnlöf banne mig kan sätta dit det här. Körde alltså 350 tävlingar förra året. Var Sveriges vinstrikaste man delat med Kasper Falk 2023. Nu kan han ta en skalp här redan i Varberg då Andreas Rönnlöf. Sedan då Micke Lernerud, halva varvet kvar att köra. Ja, Fisknäbbens motorsport kommer att få stå överst på pallen. Han kommer emot målflaggan. Vi ger han en stor varm applåd, dagens segrare Andreas Rönnlöf. Andreas vann A-finalen. Ja, så kul. Yay! Det är din första, vad heter det, seger för år? Ja. Eller hur? Jajamän. Kändes det bra? Kändes väldigt bra. Skönt. Ja. Och nu är det dags för lite prisutdelning och anbud. Tror du att vi får behålla bilen? Ja, men nu borde turen vända. Jag tror att den åker med hem. Okej, vi får se sen då. Vad tror du då? Jag tror att vi blir av med den. Hur många bud tror du är på den här? Oj, inte så många. Vi har skjutit med tre. Ja, så ska jag räkna med våra? Ja. Okej. Ja, vi får se. Ja. Fjärde plats. Ända från Skepptuna motorklubb. Sandra Hedberg. På femte plats. Mikaela Petersson, Osby motorklubb. Andreas Rönnlöf. Ni som inte har bud, ni kan gå härifrån. Ni som har bud. Drar vi här bakom, precis som vanligt. Jag gropar upp namnet. Den som är ut.
Ny ägare på 185, Marcus Svensson. Sitter vi i husbilen igen då? Yes! Mm, dags att fara hemåt. Ja, klockan är, vad är den, 7 på kvällen. Ja. Det har varit en intensiv dag. Mm. Hur ska vi sammanfatta allt? Jag vet inte. Vad kul dag. Det var en jättekul dag. Helt klart värt att åka ner. Ja, jag är jätteglad att vi åkte. Ja, jag med. Väldigt alltså, lätt. Allting har bara varit bra idag. Alltså, säg, vi fick... Påskägg. Gifflar. Eller vad heter det, så här, vattenflaskor. Alltså, så här, ja. Och så gav de det till alla, inte bara så här ettan. Nej, alla fick. Mm. Så det tycker jag var väldigt positivt. Trevliga människor. Det var jättemycket trevligt folk här nere. Ja, jättemycket trevligt folk. Välkomna och tycker det är kul att man åker ner. Och det är så mycket mer så här, gemenskap tycker jag på tävlingar långt hemifrån oss. Mm. Det är, hemma känns det mer som att det är så här, någon elitidrott vi håller på med. Här är det lite så här, ja! Ja, det är inte samma blodiga allvar på något sätt. Nej, fast de styrde allting jättebra. Ja, det var jättebra arrangemang. Ja. Men jag menar kanske de som kör att det är så här, ja, ja. Ja, exakt. Ja. Men nej, allting var tipptopp. Så ja. Vi är kanonnöjda och kommer komma tillbaka. Eller frågan är om du kommer få komma tillbaka. Nej, kanske inte är välkommen med. Nej, du vann ju. Mm. Vi får se. Ja, nej, men jättebra. Toppen då, toppen arrangemang, toppen trevligt folk. Mm. Toppen. Ja. Allt är toppen utom den här hemresan. Ja, som är på 6,5 timme. Vi ska gå och hämta upp en bil. Ja, det är ju ändå bra. Vi har köpt en bil som står i Göteborg. Så nu var det perfekt läge att plocka med oss den hem. Yes, och som ni förstår, vi blev av med bilen. Ja. Det var 16 bud. Mm. Vi hade 3 egna. Mm. Yes. Japp. Men jag tänker vi ska bara tacka alla jättemycket som tog plats till oss i depån. Ja, jag är precis på en sån grej. Ja, som hjälpte oss. Vi kom hit som 2 frågetecken. Ja, alltså, helt förvirrade igår när vi kom hit. Ja, alltså vi visste inte ens var banan låg. Nej. Så stort tack till alla som har hjälpt oss. Ja. Yes, så nu drar vi mot Göteborg för att hämta bilen. Men vi avslutar videon här kanske. Det gör vi, men vi fick en till grej då som vi måste nämna. Vadå? Till din pappa. Ja, men gud, ska jag haft den här att visa, men den ligger där bak. Vi kan ta en liten bild på den och lägga här. Berätta. De här Team Degeberga som din pappa målade i sin bil, samma färg som dem. De var ju här. Så han har fått en teamtröja till dem. Mm. Så kul. För att han målar så fint. Ja, och det var ju lite som du som sa, de flesta kanske blir arga för att man liksom har... tagit bara färger. Ja, exakt. Men det där, alltså de var ju bara glada och bara, han får inte byta. Och nej. Det tyckte jag var så kul. Ja. Ja, ah, så det var roligt. Ja, han blev glad. Han tackar, tror jag. Det tror jag med. Han var jätteglad. Vi ringde upp honom. Yes. Mm. Hallå, jag vill bara sammanfatta vad som hände i, vad heter det? Mitt första hit. Jag vet inte om vi pratade om det. Nej, kanske inte var supertydliga. Nej, i mitt första hit så, vad heter det, trodde vi att det var 3 varv. Och det var en bil som hade rullat och en bil som låg sist, som var väldigt långsam. Så jag bara såhär, ja, men jag går ju i mål om typ 2 meter eller något sånt där. Ja. Ja, och sen så ser jag att då Hanna kommer på ytten och bara går om mig och jag bara, va? Och så bara inser jag att nej, det var inte mål där. Det var 3,5 varv. Fast du visste väl inte vad målflaggan var? Det var bara så här, den var ju uppenbart inte här. Nej, exakt. Vad är den? Eller åkte vi att vara för lite? Eller nej, bara... nej, jag vet inte vad jag tänkte. Nej, för ni körde bara vidare. Ja, alltså jag och Hanna fortsatte köra efter målgång. Det är så kul. Och sen så, jag pratade med Hanna efteråt. Hon bara, nej, helt plötsligt stod det bara en kille med rödflagg där och att vi skulle svänga. Ja, för ingen såg målflaggan när den faktiskt var heller. För den var ju... Ja, så det var lite kul. Ja, men kul. Då lärde vi oss vart mål var och att man ska kolla upp det bättre till nästa gång. Ja, enda tipset till Varberg. Meddela att det är 3,5 varv och inte 3. För det är väldigt lätt att tänka att målflaggan såklart är vid starten. Liksom. För jag... det är ju på 99% av alla banor. Ja, och jag tänkte att det var som i, vad är det, Nynäshamn. Att det är vid liksom, kurvan ja, men exakt. Och att man svänger in och sen ut. Ja. Ja, så det var lite tokigt. Sådär då, så tack för att ni tittade på den här videon. Ja. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera för att inte missa något här på kanalen. Och ni kan ju slänga en liten kommentar eller något om det var kul att vi testade en ny bana. Ja, det är klart det var. Ja. Ja. Ses i nästa video. Hej då.